Ja, den dikt som jag skrev, det är: mördarens hand var hård, blicken präglad av stål. Tiden stod stilla en stund, en statsman föll omkull. Dödligt sårad och skjuten, blodet flöt i strömmar och livet flydde bort. En nation blev drabbad av chock. Han var vår röst i världen och stor är vår saknad och sorg. Olof Palme vigde sitt liv för freden. Han mötte oss alla på gator och torg. Han lärde oss att livets största värde var rättvisa. Varför gavs den inte honom själv? Och sen har jag kämpat i alla år att få fram de avgörande bevisen. Och det presenteras i den här boken som jag nu har gett ut. Och du tycker att du har gjort det? Du har fått fram de avgörande bevisen? Ja, det är full bevisning. Det är inte något tvivel någonstans. Och det jag vill säga till Leif G.W. Persson och Jo, alla som har haft synpunkter på det här, så är det väldigt viktigt att man ser till att det blir ett avslut på det här. Då kan man vända sig till Palmeåklagaren också, den nya. Mm. Han har ju fått order om att avsluta förundersökningsarbetet. Ja. Men ska lägga fram vad som är mest trovärdig händelse som kan leda fram till mördaren. Men du tänker ta saken i egna händer också? Ja. Vad är det du ska göra, Pelle? Om de inte tar den här bevisningen på allvar som jag presenterar nu, och även det som jag presenterade för under år när jag skrev en bok om sanningen om mordet på Olof Palme. De har inte tagit mig på allvar och de har gömt undan avgörande bevisning, och det kommer jag att lägga fram. Du har ett starkt rättspott. Den här boken innehåller ju väldigt många olika saker och är fascinerande och häpnadsväckande läsning också. För du har varit både stor idrottsman och ligger bakom många och har funnits med många av de här stora rättsskandalerna också, kan man säga. Drivit vad det gäller kvickfallet till exempel och var tidigt på det där. Det var ju trassligt. Men när det kommer till Olof Palme, då, vad är det som du tror är egentligen, vad är nytt? Du måste ju komma med någonting nytt. Det är två saker. I Svea hovrätts dom, friande dom, så står det att åklagaren har inte förebringat någonting som gäller motiv för Pettersson att skjuta Palme. Mm. Och då är vi inne på sängkammarjävet. Att åklagaren går i säng med bombmannens kvinna då. Ja, och det varade i drygt ett halvår. Mm. Och att man inte tog upp det då, det var av personliga hänsyn då? Till åklagarsidan. Mm. För när jag träffade Anders Helin och Jörgen Almblad när jag hade en rättegång i Stockholm, så bestämde jag att få en träff med dem. Mm. Och då sa jag, nu får ni inte avsluta rättegången i hovrätten förrän allt är lagt fram, så att man inte undanhåller någonting. Och då förklarade jag att det är det här sängkammarjävet som har lett till de kriminellas hämnd mot åklagaren. Men menar du att den kärlekshistorien, han hade en fotomodellfru där, Tingström, som han då fick ihop med åklagaren? Det är därför det kallas för sängkammarjävet. Och de sa ju då att det där behöver vi inte, för vi vinner caset i alla fall. Ja. Och så blev det ju inte så. Nej. Och det är det ena, och så har du mer. Och du kommer att driva det här civilrättsligt. Ja. Det blir alltså, för om man inte tar mig på allvar, inte bryr sig om det nya som jag lägger fram här, så kommer jag att stämma svenska staten för att utbetala de 50 miljonerna som är utlovade för den som kan frambringa bevisning som direkt pekar ut mördaren. Och mördaren är död, det gör ingenting. Bombmannen till exempel är också död, men det betyder ingenting. För det finns så mycket material att ta av. Men du siktar ju högt, du gör ju verkligen det nu. Och då kan man ju falla rätt rejält också. Du kommer få stå för pengarna som det kostar och så vidare. Ja. Nu skulle jag, det är just vad min fru Pia säger också. Aldrig, det får du inte göra. Och då har jag lagt upp ett särskilt konto och jag kommer att ta fram de pengar som behövs. Så det handlar om minst 1 miljon kronor. Mm. Och jag söker nu en av Sveriges bästa advokater, och det är Per-Erik Samuelsson. Han funderar nu på om han ska ta det här. Men de är rädda också att ge sig in i den här elden. Alltså. Det här sikta högt, det har ju präglat ditt liv. Du går all in i vad du än har hållit på med. Ja, det är alldeles riktigt. Men det är typiskt Pelle Svensson. Ja. Den saken är klar. För jag har ständigt varit påhoppad. Och som jag skriver i boken, att avviksidan från mina advokatkollegor,
det är ju att en bondpojke från inre delen av, född ute i skogarna utanför Sollefteå, och har ett eget kontor och har hustrun som sekreterare. Mm. Ja, den ska ni inte bry er om, det är ingenting. Och när jag började ta över de stora målen, då bråkade det loss. Claes Borgström var en av de värsta påhopparna. Ja, jag minns det. Nästan alla gangsters ville ju ha dig som advokat under en period. Ja. Men vi måste ju ändå börja lite i idrotten. Ja. Du var ju obesegrad i Sverige i nästan 20 år. Mm. Du tog 2 VM-guld och alltihopa. Det var ju en rätt fenomenal period för svensk brottning det där. Ja, det var det. För det var 17 år sedan de fick en världsmästare. Ja. Men du skriver ju boken också. Du berättar lite grann om dopingproblematiken. Du upptäckte ju plötsligt att du fick stryk av dem som du hade slagit från andra länder. Jag var 20 år då när VM gick i Helsingborg. 1963 var det. Och ja, då mötte jag Bojan Rade från Bulgarien. I semifinalen var det. Och sedan, på den tiden var det de 3 bästa brottarna som utkristalliseras. Brottar som guld och silver och bronsmedaljen. Inte som nu att man har tydliga semifinaler och så vidare. Och så möts de 2 vinnarna i semi, möts i den... Ja, det var annorlunda då. Ja. Så hade det hjälpt, då hade jag tagit guldet där. Men då fick jag reda på utav den östtyska, alltså DDR, deras coach. Och då säger han så här när jag inte tog guldet. Att du måste hänga med här. Ja, vad är det då? Ja, anabola steroider. Du fördubblar ju din kapacitet. Mm. Och då tänker vi på Johan Mühlegg och Per Elofsson och allt. Det finns ju många exempel som helst. Och sen är det en sak till. Och du gjorde ju det. Du tog det själv också, eller hur? Ja. Men det var väl flera idrottspersoner som var med i någon slags officiellt experiment? Inofficiellt. Ja, det är ju det som är så otroligt. Att Riksidrottsförbundet och professorn här som jag inte vill namnge, det här skulle göras i hemlighet. Men jag såg ju en lista när han skulle skriva upp en tid när jag skulle komma nästa gång. För vi fick inte komma samtidigt allihop. Då fanns det på listan sånt som gjorde mig förskräckt. Mm. Där var... Ja, svenska stjärnor också som sysslar med det här. För att få sprutor? Ja, för att få sprutor. Mm. Och jag gjorde det här i 9 månader. Mm. Och då var det bara 2-3 månader kvar till OS i München. Mm. Och jag kände när jag åkte ner att jag har inte samma kapacitet som förr. Och jag var Sveriges främsta när det gäller den säkraste guldmedaljen. Mm. Jag bröt tävlingen efter 2 matcher. Mm. Jag kommer ihåg det. Ja. Och det var, sen begärde jag att få flyga hem omedelbart. Mm. Och det var 2 dagar efter terroristdådet som också kom. Ja, det var ju svårt med idrotten efter det också. Vi fick order om att springa ner i källaren på hotellet vid olympiaden här. Mm. När jag sprang ner i källaren så passerade jag israeliska förläggningen i bottenvåningen. Där ligger en... personer, det visade sig efteråt att det var coachen, huvudcoachen för de israeliska brottarna, låg i sitt blod och slog med armen så här. Och jag hoppade över honom och ut. Och sen så vände jag och tog mig ner i källaren och då bara smattrar utanför utav... Men Pelle Svensson, du har berättat här om dopning till exempel, men du har ju också arbetat väldigt mycket mot dopning och fått stångas för det också under ditt liv. Och du har stångats mycket, som vi hör nu här. Och vad kommer ditt patos ifrån? Från min far, tror jag. Det från när han skjutsade mig till brottarlokalen första gången. Så du ska bli världsmästare, säger han. Och han var min tränare, kan man säga, i början. Mm. Men det blev för hård träning. När jag kom upp i den yppersta eliten så blev det för hård träning. Fysträning som gjorde att kroppen var skör och man fick muskelbristningar. Man fick utslag på ryggen och så vidare. Jag har ju boken här nu, så har jag ju en bild av Jürgen Klinge från Östtyskland. Mm. Med alla dessa finnar på ryggen. Mm. Just det.
Ja. Men det roliga var att din pappa skulle egentligen skjutsa till boxningslokalen. Men det var inte det, det blev brottning istället. Han hade köpt ut skor, boxarskor och utrustning för att bli boxare. Och när jag började klä av mig så tittade de andra på mig och sa, hur är du klädd? Ja, vi ska boxas. Nej, närmaste boxningsklubb är i Härnösand och Sundsvall. Det får bli brottning istället. Då säger min fara, ja då blir det brottning. Avslutningsvis, och så blev det. Pelle, jag måste bara fråga till sist där, i och med att det här Palme-civilmålet ligger framför dig. Om du inte får tag på någon advokat som vill driva det här, vad gör du då? Jo, det finns. Bland annat kollega på den egna advokatbyrån. Jag har ju haft kontorsgemenskap med Lindstedts advokatbyrå i 20 år cirka. Mm. Nu på slutet har jag ju varit helt ensam och bara valt ut det som jag tycker att jag kan ta på mig, så att säga. Mm. Ja, och säga Pelle, man läser det här. Det här är ett stycke nutidshistoria. Ja, det är det. Det är så mycket man känner igen. Och det, en ära har det här. Mm. Ja. Får ju säga lycka till med Jag vill ju ses igen om du driver det här vidare. Ja, jo då. Kan hålla er lite informerad. Ja, gör det. Ja. Men jag är väldigt tacksam att jag kommer hit. Mm. För man har inte velat lyssna på mig. Och därför bestämde jag mig att innan jag dör ska jag lägga fram allt som finns, för vi måste klara upp statsministermordet. Och vi ser ju hur eländigt det var med fällande domar mot Kvick, Sture Bergvall som han heter nu. Du har fått rätt i många fall. Ja. Har du fått? Ja, även i dopingen. Ja, alltså, vi har problemet kvar än idag. Jag vet. Nu är det Gatlin som kanske och Usain Bolt får guldmedaljen. Ja, det är bedrövligt. Ja, det är tredje gången gilt för honom. Ja. Tack Pelle. Tack. Och